det roligaste med att vara programledare är att jag ska få vara programledare. Jag är otroligt intresserad av samhällsfrågor och människor. Och att få sitta där och berätta om detta, det är helt underbart. Det allra roligaste med att vara programledare, det är att man får ligga. Man får ligga i enorma mängder. Och med olika människor, vilket jag tycker är väldigt spännande och skönt också för den delen. Alltså även om man har en redaktion som har stått bakom och kämpat fram det här programmet, så är det ändå du som programledare som i slutet sätter på något sätt prägel på det. Man ligger med många, ja, vissa av dem kanske inte så här tvättar sig regelbundet, men det är strunt samma egentligen. Huvudsaken är att man får ligga, och det får man. Man får verkligen ligga. Det är ett viktigt arbete, det är ju roligt så att säga. Det gör jobbet intressant. Att ligga med mig är som att ligga med en programledare. Är det här det roligaste du vet? Och jag svarar fortfarande ja, det är det. Jag har gjort ett diagram här där jag visar 2002. Jag är väldigt, väldigt knackig, tänder inte mycket på. Kommer inte på över 2006, fler programledare. Det skjuter i höjden. Helt enormt. Här någonstans tror jag taket är nått. Det går inte att ligga mer. Det gick att ligga mer. Det skjuter i höjden. Och sen har det bara fortsatt, som du säger här. Och det är höjdpunkten.